Hallå och välkomna till ett nytt avsnitt av Team Galant. Idag så är det isbete som gäller och jag ska tillsammans med Niklas och hans kompis Martin ut på en ganska liten sjö som vi aldrig har testat tidigare. Och där ska vi fiska en liten vik och förhoppningsvis kunna få många gäddor. Och det som är coolt är att denna sjön ligger typ mitt ute i ingenstans. Så vi vet inte riktigt om det finns gäddor där, eller såklart så det finns gäddor där. Men vi vet inte hur många och vet inte hur stora, så det kommer bli riktigt spännande. Nu är det första isen, så jag har med mig isdubbar, islina, för isen kan vara väldigt tunn. Och säkerheten är väldigt viktig, så nu ska vi gå ut och reka. Jag är sjukt taggad, men det börjar bra med trassel. Jag vill ha gris nu, ingen jävla trassel. Då har vi kommit fram här till platsen och vi har mätt med dipen och det är 4,4 meter här, vilket är jättebra för en ganska liten vik. Och när man ismetar så är man ut sakerna så snabbt som möjligt, så jag kommer prata lite taktik och sånt senare. För nu vill jag bara ha ut spöna så vi kan börja och grismeta. Nu har vi första fället för dagen och det kom såklart på mitt spö, för jag är bäst av oss alla här på ismeta. Och nu ska jag ta en stor metergädda. Och eftersom det är blankis här så gäller det att ta det lite försiktigt nu, sista biten. För det låter rätt så mycket när man går så här, så nu gäller det att ta det lugnt. Och såklart så tog det på sniphåret här in till vassen. Det ser inte ut som de dragit ut så mycket lina. Och detta är inte precis det man vill se. Man ser att linan åker rakt ner där. Så jag tror att det är ingen vindfäll, men som ni ser här så denna mötte blivit lite uppköttad av en gädda. Jag spottade tyvärr. Så. Men vi har fått ett fäll nu. Nu vet vi att det finns fisk här inne i alla fall. Då är det bara att gå tillbaka nu och sätta oss ner och vänta på att denna gäddan hugger igen. Första fället på snarton, ingen fisk upp med än så länge. Kom precis tillbaka till campen och sen så fäller det. Sen ser jag att du fällt på Niklas precis här bredvid. Hoppas du har bättre tur än vad jag hade. Det går ingenting. Ja då, fan. Det är ju ena där. Okej. Första fisken då. Nita 2018. gris, nita gris. Där satt den. Ja, det är ingen stor. Den var jäkligt liten den. Men den första fisken. Oj. Vilka fina färger det var på de gäddorna. Oj, vad fin den var. En riktig grisgädda 2018. Jag bjöd på mörten också. Den har svalt nästan hela som sitter fast. Men kan jag bjuda på. Jag släpper ner den här igen. Tack för gött, bussen. nu är vi igång. Ja, nu är vi igång. Jäklar alltså. Nu ska vi ta fler. Hoppas på mer fäll nu. Kanske är igång. Precis efter här nu jag hade fäll så kom Martin på ett fäll också. Så nu har 3 på bara typ 5-10 minuter. Se om vi kan hitta någon stor fisk nu. Sätt den nu Martin. Kom igen nu. Boom! Första fisken för dig med 2018. Satan vad liten den var! Fisk. Den var inte stor. Kan jag hitta ett snipviken? Tyst. Dagiset här. Nej, hallå. Det är ungarna får äta först bara. Sen kommer morsorna. Alltså nu hugger det som tusan. Vi väntar där till 5 minuter, fixar lite saker. Och nu har jag fäll på samma spö igen som jag missade den första fisken på. Och nu tror jag att det är en snipa. Eftersom det är säkert samma fisk. Men man vet aldrig, det kan ju komma en stor. Så nu ska den nu. Nitar vi gris. Har ju dragit ut lite lina har den gjort. Men den drar ju inte ut någon längre. Nej, alltså fan också. Små gäddor som är här och rycker. Det är sketen snipa som håller på. Ja, den har fått en liten... Jävlar, har fått en rätt så bra smäll med. Hur känner du dig Tom? Uppgiven? Åt helvete, jag ska aldrig mer ismeta. Kommer på Tom. Ismarodören. Nu är vi i en ny sjö och då vet vi inte hur den är eller någonting. Så vi bara provar oss fram och hoppas på att det kan bli någonting. Vi är bara kolla på karta och så här och
antaget ser bra ut. Och sen kan man inte göra så mycket mer än att prova. Men 4 fäll än så länge. Kanske blir någon bra snart. Ja, det är så här, när man kör en sån där ny sjö som man aldrig tidigare testat så är det en liten chansning. Det är antingen vinst eller så blir det förlust. Och just nu så ser det inte jättelovande ut med tanke på snitt på gäddor vi fått. Men helt plötsligt kan det komma en stor och det räcker med ett fäll. Och alltid på kommentarerna som jag får på videorna så är det alltid mängder med folk som frågar: hur tjock är isen? Hur tjock är isen? Hur tjock är isen? Hur tjock är isen? Så bara för att ni alltid kommenterar det så ska jag nu visa hur tjock isen är just nu, just här på detta stället. Sportfiskarna, de rekommenderar att det ska vara minst 10 cm när man går ut på en is. Men om man har isstubbar, om man har flera kompisar och om man har ett isbett samt en livlina med sig så kan man faktiskt gå ut på lite tunnare om man dessutom känner till sjön och vet exakt var strömmarna går. Så just nu så tror jag att vi mätte in, det var typ 7-8 cm, men jag ska visa er exakt hur tjock isen är här. Som ni ser här så är den just nu 9 cm. Och när det är 9 cm tjock kärnis så är det ingen fara överhuvudtaget så länge det inte är någon ström i närheten. Ja, just nu händer det ingenting faktiskt. Vi sitter bara och väntar på att vi ska få fäll. Vi har fått typ kanske 11 fäll och bara 3 fiskar upp och bara 1 kilosar typ. Men vi väntar ut och nöter och hoppas på en gris senare. Det här gick ju inte så bra. Det är dags att plocka ihop. Vi har fått typ 15 fäll och vi har fått 5 fiskar. Och alla har varit under kilot. Så vi kommer att plocka ihop, vi kommer åka hem och sen så kommer vi leta upp någon annan sjö för morgon. Och då hoppas vi på att vi kommer fiska på en större sjö. Och sen får vi lite större gäddor. För att få mindre gäddor än de vi fått idag, det är svårt det. Tanken var först att vi skulle köra på den lite större delen av denna sjön. Men vi var där ute och testade och tyvärr så var isen för tunn där. Så vi har kommit in till en liten, mindre del av sjön. Och denna sjön, precis som gårdagen, har vi aldrig testat tidigare. Så det ska även här bli spännande att se om vi kan få någonting. Nu kör vi, nu ska vi ut med grejerna. Ja, jag går på det hållet. Ja, får se var man ska någonstans då. Det är ju lite random hur man sätter. Vi har ju aldrig varit här så jag chansar väl lite bara. Jag har ju inget deep eller någonting som ni har. You can call me stupid. Yes, you can call me sheep. You can say I'm lazy. You can say I'm weak. You think that using her will get to me. And if you're right then you're in trouble. Har vi precis satt ut alla spöna. Jag håller på att plocka upp min stol där. Och så ser vi att det fäller på spöet närmast land där. Precis inte vassen, fäll in the weeds. Så eftersom jag har bäst vismeter idag igen så får jag första fället. Jag kommer nog missa, men vem vet. Jag har tagit lite lina. Ska vi se om den är kvar nu då. Ja! Det är samma som igår. Det är bara 1 kilo så här. Helvete. Det är gris då va? Det är inte gris, det är griskris. Tänk om det var en sån här dag igen. Du djupaste stället vi hittar var 14 meter. Nej det. 19. 19? 19 var baitfish. Okej, djupaste stället vi hittar var 19 meter. Och sen så tänker vi bara få sån här 1 kilo sen. Då är inte sjön att leka med. Nej. Men nu vet du att det finns mörka gäddor här och vi vet att det finns gäddor. Så i med den och sen kör vi. Se om vi kan få någon liten större än gårdagens. Ja, det räcker med en gädda över kilot så har vi bättre än igår kan jag säga. Så det ska inte vara svårt att bräcka, men man vet aldrig.
Alltså, jag kommer stå så här sen med 90 fisk och bara yes! Så jävla gött alltså, vi tar den. Jag lovar alltså, det kommer så jävla gött. Ja, jag kommer typ bli glad med att få en 2 nu alltså. Det var som en borre nästan, en 2. Glad med en 2 kilos gädda. När man kommer till sån här ny sjö som man aldrig tidigare har testat och vill veta djuppet och inte har någon djupkarta, så kan man faktiskt titta lite på omgivningen runt sjön. Om man ser här inne, där inne, så är det ett berg. Och om det är ett berg så är det oftast ganska djupt nedanför. Men om vi tar och tittar på den kanten istället, så ser ni att det är typ jämngrunt, eller det är typ träd och kanten är jämn. Och då är det förmodligen lite grundare och mer jämndjupt på den sluttningen. Så vi har valt att koncentrera oss på bergskanterna. För då vet vi att det är en bra sluttning, och det är oftast på sådana här sluttningar och kanter som det står mest fisk. Nu har vi mätt alla hål och då har vi sett att det går en djuphåla här borta. Och vi har fokuserat med en lite extra spön där för att det är väldigt hett. Vi kom ner till 19 meter ungefär där med betesfisk. Men vi har även satt några grund såklart. Och nu är vi fäll! Fäll! Och nu är vi fäll samtidigt. Och det vi gjorde var att vi satte några grund också. Man kan fokusera på det. Men denna var djupt. Den är djup. Kommer inte ihåg om det är typ 8 meter här. Och det är Martins spö. Och det händer ingenting. Jo, för fan. Nu jävlar drar det iväg. Kom igen nu, Martin. Nu. Nita gris. Höj snittvikten, tack. Ja, nu Nita. jäklar. Åh, helvete vilket stort. Det var sprattel. Nej, han släppte mig. Men det var ingen stor. Skräp. Nej, det var inte stor. Nej, Det kändes som vi är nere på kilos igen säkert. Ja, nu får vi beta om. Ja. Jaha, mitt i fället. Men som sagt, vi har satt några på det djupa och några på det grunda för att täcka av så mycket som möjligt. Nu går det lina. Ja, det går på som tusan. Tagit lina? Ja, där är det. Det var en gris. Vi är tillbaka till de där 1 kilosna igen. Ha! Jag tror vi ska klättra uppåt, men vi kommer ju bara neråt istället. Stora är de inte. Ja, vi klättrar ner igen. Men nästa fäll då ska vi upp. Då ska det vara stor fisk. Vi får ingenting, det står helt still faktiskt. Och vi har bara några timmar kvar. Förhoppningsvis så kanske vi får någonting mer, men jag kanske blankar idag. Jag vet inte än. Mitt i maten när Niklas sitter och äter gulasch så fäller det. Så nu ska jag ta en stor en, hoppas jag. Större än 1 kilo. Så vi det lugnt här, för jag vill inte att den ska spotta. Det ser ut som en salina. Det gör det. Nej. Gör det inte? Jo, det är fan. Det ser ut som toppen skakande. Jävlar, nu kör jag. Gör. Nej! Jag tror den var lite bättre. Första badet 2018. Jag gick igenom isen precis. Började blöda. Men som tur var så hade vi ju isstubbarna med oss och även livlina som Tobbe kom och sprang med så vi kunde få upp med då. Men så man är lite rätt kall nu, men som tur var också så hade Martin med sig lite ombyteskläder som jag kunde låna och även Tobbes schyssta byxor. Det kom en kastvind och stolen flög iväg här bakom och jag stod på med maten. Så jag började jaga stolen och tänkte inte på att vinden legat på här bakom så att det är lite sämre is. Så jag åkte rakt igenom. Där jag trillade i var ungefär isen 2,5 cm och här ungefär 8, så det skiljer sig väldigt mycket på vart man är i sjön. Så kolla alltid av överallt, för det kan finnas lömska och svarta skuggor och så i sjöarna. Så ta det lugnt där ute.
Nu ska vi visa hur mycket isen kan skilja sig. Och här vid lägret så har vi ungefär upp dit 8 cm vid campet. Och bara 20 meter bakom mig här där jag trillade i så är det ungefär 2,5 cm is. Så det skiljer sig väldigt mycket ut på isarna. Nej, så nu ska jag vara extra försiktig när jag går ut på isen i fortsättningen. Man vet aldrig. Har vi suttit här och väntat ända in tills det mörknar. Och äntligen så fällde det. Ska vi hoppas på att den är över kilot nu. Nu kör vi. Orkar inte. Alltså, de små gäddorna stad med bara pilla lite på mötten alltså. Så är det att fiska små gäddor. Då får man dem inte. Vi har bestämt oss att det är dags att plocka ihop. Vi ger upp för att det var ett väldigt svårt fiske. Men vi har i alla fall fått fiskar. Vi har inte blankat. Det är bara synd att ingen av de gäddorna vi fått har varit över kilot. Men så är det. Vi testar nya sjöar. Ibland vinner man och ibland så får man sånt här fiske. Tack för att ni tittat. Glöm inte prenumerera på kanalen gratis. Följ oss på Facebook och Instagram. Länkar finns i beskrivningen. Och sen så får ni ha det så bra. Skitfiske på er och var säkra ute på isarna nu. Tja!